Can I go up back to this one? I denna lilla ass, du och myra och en mäs. De gillar varann så mycket som man kan. I denna lilla ass, du och myra och en mäs. De gillar varann så mycket som man kan. Men min sanna ojs, hur ska det gå? När du 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 unga fem. Det blir nog trots av de båda. Kanske ska fixa en låda. Och blir det flera unga någon gång, vi fixar en kastor. Det är ju en stora kor. Och så nästa. I denna lilla ass, du och myra och en mass. De gillar bara så mycket som man kan. I denna lilla ass, du och myra och en mass. Gillar varann så mycket som man kan. Men missa, oj oj, hur ska det gå? Där var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, unga får. Det blir nog trångt av båda. Kanske ska fixa en låda. Och blir det flera unga någon gång, vi fixar en kartong. Det är nog trots av båda. Vi kanske ska fixa en låda. Och blir det flera unga någon gång, vi fixar en kalsong. Ja, nej! Oj! Vi fixar en kalsong. Wow, vad bra ni var på den sången också!